Vi lärling vill tacka Anders och Anders för dessa underbara 3 år vi har haft med dem. Tack så mycket! Jag och vi från er vill tacka våra lärare Jesse och Micke för dessa fantastiska 3 år. Trots era dåliga ovitsar och era förra pappaskämt så har det varit suveräna som lärare. Och jag vill även tacka alla andra som gjorde denna studentveckan till en jävligt bra vecka. Skål på er!